Alltså det som händer nu är ju att det blir ännu mer synligt hur viktigt det är att vi kan vara självständiga på energiförsörjningen inom Europa. Och då är ju utbyggnad av ny elproduktion otroligt viktig. Och ja, jag tror nog att det kan skynda på utbyggnad både på vind, sol och kärnkraft. Mm. Hej på er och välkomna till Railers Play. Det ser ut som att kärnkraften blir en av de hetaste politiska frågorna i årets valrörelse. Samtidigt så har EU grönklassat kärnkraften och Frankrike vill bygga ut så många som 14 nya kärnkraftverk. Så är då denna något utskällda energiform, om vi får kalla det, på väg tillbaka? Och hur ser i så fall den nya generationens kärnkraft ut? Tänkte vi skulle reda ut detta idag och då har vi vår experthjälp såklart i hand. Jag säger välkommen till en av Sveriges ledande experter på det här området, Lina Bertling Tjernberg. Välkommen till oss. Du är professor i elkraftnät vid Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm. Tack så mycket, trevligt att vara här. Du, innan vi börjar prata om kärnkraft så måste jag gratulera dig till att du blev årets kraftkvinna 2021. Grattis! Tack så mycket. Hur känns det? En sportfråga. Ja, alltså jag blev väldigt positivt överraskad av denna fina utnämning och framförallt en väldigt fin motivering som jag nu har satt upp på mitt kontorsrum och läser någon gång ibland. Det ger mig energi att fortsätta mitt arbete. Energi i dubbel bemärkelse för att vara lite rolig helt enkelt. Men du, alltså det här är ju ett fint pris som Föreningen Kraftkvinnor har instiftat då. Man vill lyfta kvinnlig kompetens i energibranschen och attrahera kvinnor också till branschen. Hur ska du förvalta det här stora förtroendet då? Ja, alltså det handlar väl om att fortsätta med det jag gör, men också naturligtvis lyfta frågan, sätta frågan i fokus. Det handlar ju om att kommunicera att det här är ett område för alla. Mm. Och att det är ett väldigt roligt och viktigt område. Håller verkligen med. Ja, grattis än en gång. Kul att det blev just du, Linda. Du, sen 2013 då så är du professor i elkraftnät vid Kungliga Tekniska Högskolan här i Stockholm. Berätta, vad innebär det och hur skulle du vilja beskriva dig själv? Ja, alltså som professor är ju målet som en akademiker att bli. Och när man väl blir professor så brukar man ägna mycket tid att hjälpa andra på sin akademiska bana. Men vi brukar prata om att vi har tre uppdrag. Vi jobbar med forskning, vi jobbar med utbildning och sen tredje uppgift som är det jag gör idag, då, att kommunicera med omgivningen och agera expert. Mm. Och 2013, det är ju nästa år är det 10 år helt enkelt. Ja, eller hur? Ja. Det är ju så att jag är ju från KTH. Jag har min grundutbildning och forskarutbildning där. Sen, vi brukar säga, jag kom på andra sidan Vallanvägen. Det är inte alltid alla gör det. Så jag har ju en erfarenhet varit även på Chalmers 25 år, vilket jag är väldigt glad för. Väldigt bra erfarenhet för en stockholmare att komma till Göteborg och Chalmers KTH. Så det har jag varit. Och sen var jag på Svensk Kraftnät i 2 år också. Ja. Och sen har jag varit utomlands naturligtvis, det är en väldigt stor del som en professor. Men vi får se, nästa år är långt dit, mycket ska hända. Precis, får se om det blir ett 10-årsfirande eller om det händer någonting annat, det återstår att se helt enkelt. Ja, fira ska det bli. Ja, det är bra. Du, vi har en geopolitisk väldigt tråkig situation just nu med oroligheter i Ukraina, då, mellan Ukraina och Ryssland. Samtidigt då så är Europa väldigt beroende av, eller delar av Europa i alla fall, väldigt beroende av rysk gas. Och vi pratar om sanktioner och så vidare. Och Tyskland till exempel är ett land då som importerar väldigt mycket rysk gas och som dessutom monterar ner sin kärnkraft. Då. Hur tror du att den situationen som vi ser nu kommer att liksom skynda på eller liksom kommer intensifiera debatten mer om kärnkraft och göra sig liksom oberoende från andra exportörer av annan form av energi? Alltså det som händer nu är ju att det blir ännu mer synligt hur viktigt det är att vi kan vara självständiga på energiförsörjningen inom Europa. Och då är ju utbyggnad av ny elproduktion otroligt viktig. Och ja, jag tror nog att det kan skynda på utbyggnad både på vind, sol och kärnkraft. Mm. Du, det vi ska prata om idag, det är faktiskt en av de viktigaste frågorna som vårt samhälle står inför. Hur vi ska få elen och energin att räcka till och hur vi minskar användandet och faktiskt kanske till och med då stryper användandet av fossila bränslen. Och den här vintern har vi dessutom sett att elpriset har rakat i höjden. Hur ser du på hela den situationen? Alltså jag tycker ju att det är knepigt. Eftersom jag har arbetat så pass länge med den här frågan så är man lite frustrerad. Mm. Därför att jag känner att det har gått för långsamt.
Och det har gått alldeles för långsamt att bygga bort de här flaskhalsarna. Men sen är det ju också många saker som samverkar, så det finns ju ingen enkel lösning. Men det är väldigt tydligt att vi har saker att ta tag i, att det är stora frågor och att vi måste prioritera och jobba med det här. Mm. Alltså energin ska ju vara grön och det finns ju redan idag stora exempel på det. Vi har vattenkraft, solkraft, vindkraft, vågkraft till och med. Alltså vilken av de här energiformerna tror du mest på? Vilken har då störst potential att då producera massor av el och energi? Alltså på kort sikt så är ju utbyggnad av havsbaserad storskalig vindkraft. Det är det som mycket snabbt kan komma på plats. Men sen ska vi också tänka på var vi är, och i Sverige har vi vattenkraft. Så att det måste vi värna om, så det finns ingen tvekan om det. Men det som vi snabbt kan tillföra är ju havsbaserad vindkraft. Mm. Men sen är ju också det här med kärnkraftsfrågan som har blivit väldigt intressant då. Man kommer med de här småskaliga. Mm. Men av de som nämnde nu så är det ju storskalig vindkraft, helt klart. Innan vi går in på kärnkraften då, det är många gäster som jag har haft i den här soffan som är frustrerade och lite rädda för den här massiva eller komplicerade tillståndsprocessen som finns när man då vill bygga ut på olika saker. Tillhör du dem som känner oro och frustration för det, eller? Alltså det gör vi väl alla, men det är ju ingen nyhet heller. Och man har ju arbetat i många år med det här. Förra veckan nu så kom ju ut en plan för havsbaserad etablering. Och i den har det varit en väldigt stor samverkan med berörda parter, med våra sambefolkning och också med militären. Mm. Så att jag tror att man har kommit ganska långt här med att ta hänsyn och samarbeta, och det är väldigt viktigt. Så att jag tror, eftersom jag kommer från elnätssidan, så för mig är det så naturligt att saker tar lång tid. Så att det skrämmer inte, och jag tror att vi kan göra det här. Mm. Och nu har man tagit viktiga politiska beslut som kan sätta fart, som jag tror är väldigt bra. Mm. Du, i Sverige har ju kärnkraften då återigen blivit en het politisk fråga, och det är dessutom valår i år då. Dels handlar det om slutförvaret av kärnbränslet, men också om vi då ska sluta montera ner den existerande kärnkraft vi har och i förlängningen kanske då satsa på ny kärnkraft. Hur ser du på den debatten? Ja, alltså det är ju, jag är ju ingenjör och tekniker och forskare och så att jag är ju väldigt teknikpositiv och ser ju nu att det kommer väldigt mycket ny teknik på kärnkraftssidan, och framförallt då att man går ner i att bygga små kärnkraftverk, och då får man ju ner priset. Så att det här är ju någonting som kommer, definitivt, och då vill ju vi vara med på tåget. Är det ens möjligt som du ser att klara energiomställningen utan kärnkraft? Alltså globalt sett, nej. Alltså globalt sett finns det ingen tvekan om att kärnkraft är en del. Sen är det ju så att Sverige, vi är ju unika i att vi har vatten och vi har kust, så vi kan få vindkraft, och sen har vi vår skog. Så att vi har ju tillgångar som inte andra länder har. Mm. Så att rent tekniskt sett skulle vi klara oss, det kan vi göra. Men det blir också ganska dyrt. Men i världen så finns kärnkraften med, och vi har ju en kompetens och en skicklighet i det här. Så att vi inte skulle låta kärnkraft vara med på marknaden verkar ju konstigt. Så att det kommer vara en del, definitivt. Mm. Men då har vi då säkerhetsaspekten som oroar många, och vi har avfallsaspekten som oroar många också. Ja, och där är ju säkerhetsaspekten är ju någonting som man begränsar när man nu går ner i storlek. För det blir ju lättare att hantera de mindre verken. Och när det gäller priset kommer det också gå ner. Och när det gäller avfallet så är det ju nästa generations kärnkraft som vi liksom ser fram emot, där vi kommer kunna hantera avfallssidan. Mm. Vi återkommer till det. Du var inne på det nu här också, ett argument om mot kärnkraften är ju att den är på väg ut och att det inte är lönsamt att satsa på kärnkraft längre. Stämmer det? Nej, det tycker jag inte stämmer längre. Det är någonting som har förändrats. Och så är det ju att saker förändrats. Och det här ser vi ju nu, att det kommer. Det kommer på stor skala, många platser i världen. Mm. Så när man hör argumentet, nej, det är inte lönsamt att satsa på kärnkraft längre. Det är för dyrt. Då är det ett argument som enligt dig då inte håller. Nej, det håller inte. Jag tror inte på det längre. Du, Frankrike meddelade för ett litet tag sedan att de vill bygga upp så mycket som 14 nya kärnkraftverk. Och EU har ju då nyligen då dessutom grönklassat kärnkraften. Är detta tecken, tror du, på att vi kommer att se fler länder som vill bygga ut eller bygga ny kärnkraft? Ja, absolut. Det är ju många av oss har ju väntat bara på att det här skulle komma. Och vi har ju sett, i Ryssland finns det, och i USA har man talat väldigt länge också om det här. Mm. Så att nu i Europa då, att Frankrike går i bräschen, det är någonting som många av oss har förväntat oss nästan. Och det känns som att, ja, nu kom det. Mm. Och Finland satsar ju också. Ja, fast den där har ju varit lite trögare då. Men, ja. men nu satsar ju Frankrike på de här småskaliga, så att man får ner priset i byggnaden.
Och om vi då börjar bygga ny kärnkraft, hur snabbt kan det då bli en, liksom, en källa att räkna med? Ja, alltså det jag har fått sagt till mig när jag frågar mina kollegor som är expert, så säger de 2030 att man kan få en pilot i Sverige som rullar. Sen finns det ju redan nu i drift småskalig i vissa länder. Och det är ju inte ens 10 år bort då? Eller nej, det är ungefär 10 år bort. Det är ganska nära i tid, ja, det är det faktiskt. 8 år, förlåt mig, jag som inte kan räkna. Ja, och ett argument mot kärnkraft är ju en oro för avfallet helt enkelt då. Men om jag har förstått saken rätt så är det nästa generations kärnkraft då. Det är nästa generation. Ja, och då tar man hand, alltså då återanvänder man avfallet då. Ja. Och då, om jag förstår, så är det upp till ungefär 90% man kan återanvända av kärnkraft i nästa generation. Mm. Och det är ju otroligt positivt. Mm. Mycket spännande utveckling. Mm. Ja, onekligen. Men du, jag tänker att om vi då beslutar oss för att satsa, alltså, för det här är ju en politisk process också. Det är ju ingenting vi bara trycker på knappen idag, så att säga. Men märker du måste väl också märka från ditt håll, så att säga, att fråga, om vi nu tar Sverige då, att själva frågan även bland våra politiker, det vill säga de som trycker på knapparna, att det har blivit en hetare politisk potatis bland dem också på något sätt. Absolut, och det har ju hänt väldigt mycket det senaste året. Vi hade ju det här arbetet med Sveriges nationella elektrifieringsstrategi. Mm. Och nu dröjde det lite grann innan den kom ut, men det kom ju ut för någon vecka sedan. Och nu har det kommit väldigt många nya beslut som satsar just på elektrifieringen. Mm. Och det har varit väldigt tydligt att kärnkraft är del av det här. Mm. Och det kom nya medel till forskning inom kärnkraft förra året och även året innan. Så att vi ser ju att det är en väldigt tydlig attitydförändring här nu. Att det är en del i tekniksatsningen som vi gör. Vi befinner oss nu i liksom en energiomställning som vi inte har liksom varit i närheten av tidigare. Samtidigt så ser vi också att det satsar, du var inne på batteri, vi har alltså satsat ju på otroligt mycket spännande spjutspetsindustri i Sverige, får man väl säga då. Alltså batterier är en sak, och vi har ju fossilfri stål som vi ska tillverka också. Det finns 2 stora projekt med det och så vidare. Alltså, och så finns det då en oro för att elen inte ska räcka till på något sätt. Tror du att just de här sakerna har fått oss att börja diskutera kärnkraft mer? Jo, men det är klart att det synliggör det här. Mm. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man ser hela kedjan. Mm. För att jag har ju lyssnat lite på tidigare inspelning här, och jag känner att det är inte riktigt trovärdigt att bara tro att det ska finnas el som är producerad på ett visst sätt. Mm. För det är inte sant. Så kan vi inte göra. Det ser vi ju vad som händer i Tyskland. Mm. Att man bara stänger ner och sen, oj då, nu har vi naturgas. Det blir ju ännu värre. Mm. Så att jag tror att ska man ta den här frågan seriöst, så måste man också satsa på ny produktion. Mm. Och då ser ju vi, vad kan vi göra nytt nu? Mm. Ja, storskalig vindkraft och kärnkraft. Det är det som går att göra relativt snabbt liksom i vårt land. Så. Vad skulle du vilja skicka med dig för tankar till de som tittar på detta när vi pratar om det vi gör idag? Vad känner du? Ja, alltså generellt i de här tiderna vi är nu, så tror jag att det är väldigt viktigt att vi försöker samlas och använda vår energi positivt. För att det är en tunga tider på vissa sätt. Och jag tror att det handlar väldigt mycket om samverkan för att få det här systemet att fungera. För vi hamnar ofta i en debatt där man ställer teknik mot varandra. Man ställer aktörer mot varandra. Och då kommer vi inte framåt och vi slösar bara bort all vår energi på sånt. Utan jag tror att samverkan är väldigt, väldigt viktig. Att vi ser det och att olika aktörer har olika perspektiv. För det är väldigt lätt att man har särintressen här. Att några klagar, nu var elpriset högt. Och sen så var elpriset lågt, och då hör man inte just dem klaga. Men de som investerar i produktion, det är klart, de går inte runt. Så att jag tror att man måste sluta gnäll, kan jag tycka. Ta lite ansvar och planera och samarbeta, kan jag tycka. För det är för mycket gnäll på vissa håll, tycker jag absolut. Jag gillar de slutorden, Lina, för mycket gnäll. Det ska vi ta med oss. Och tack snälla för att du kom hit till Relais Play. Otroligt spännande att få veta mer om kärnkraften och om hur du ser på den. Och det är ju valår som sagt, och vi har geopolitiska orosmålen också, som kanske gör då att just kärnkraften kommer mer upp på tapeten helt enkelt. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Det här var alltså Lina Bjertling Tjernberg, som är professor i elkraftnät vid Kungliga Tekniska Högskolan, samt årets kraftkvinna. Tack för att ni tittar på Relais Play, och håll utkik, det kommer fler spännande intervjuer. Hej då!